Sverige är helt beroende av en fri handel på en öppen världsmarknad. Och Teknikföretagens medlemmar står för ungefär hälften av Sveriges export. Men ska vi kunna fortsätta konkurrera, ja, då måste vi ha tillgång till de allra bästa medarbetarna. Och det är därför som vi satsar på årets teknikutbildning. –2004, KTH Syd. Med prispengar från årets teknikutbildning kunde man skaffa sin första friformningsmaskin. –2005, Luleå Tekniska Universitet. Utmärkelsen innebar ett stort erkännande och snabbade på utvecklingen av programmet. –2006, Chalmers. Studenternas utbildningsmiljö utvecklades med mötesrum, bättre utrustning och mycket annat. –2007, Tekniska högskolan vid Linköpings universitet. Många studenter har fått möjlighet att åka till Asien för att studera en tid där. –2008, Högskolan Väst. Utvecklade sitt redan framgångsrika co-op-arbete. –2009, Tekniska högskolan i Jönköping kunde tack vare årets teknikutbildning utveckla konceptet med fadderföretag ytterligare. –2010, Högskolan Väst. Med ny modern mätutrustning har studenterna kunnat genomföra meningsfulla uppdrag i industrin. 2011, Högskolan Halmstad. Hittills har lärarna bara åkt på ett par internationella studieresor, så mycket pengar finns kvar för att utveckla utbildningarna. Kreativitet. Möjligheter. Engagemang. Tillväxt. Samverkan. Framtid. Det blir civilingenjörsutbildningen i maskinteknik vid Chalmers tekniska högskola som får priset årets teknikutbildning 2012. Chalmers civilingenjörsutbildning i maskinteknik siktar på att bli bäst, inte bara i Sverige utan i världen. Med en examen från detta program får unga ingenjörer en mycket bra start på en framgångsrik karriär i näringslivet. Man har även lyckats engagera många företag i både utveckling och utförande av utbildningen på ett föredömligt sätt. Därför är maskinteknikprogrammet på Chalmers en flaggskeppsutbildning i dess rätta bemärkelse. Stor, stark och med vilja och kraft till ständiga förbättringar.